Vi kom hit för snart 2 år sedan, 1,5 år sedan. Så jag hade bara bott här i 1 år. Jag tror att vi kommer att tillbringa en stor del av vårt liv här. Förut så var det fjällen, skogen, ut på Mälaren och paddla kajak. Nu blir det nog att titta på rådjuren från trädgården istället. Det var ett jättelitet bröllop, bara vi och ungarna och föräldrarna i kyrkan. Och sen hade vi gardenparty här hemma. Och 2 månader senare. Det finns en fortsättning. Det kunde ha tagit slut och det var fruktansvärt nära. Jag tror ingen annan hade överlevt det där. Hans lösning när han var stressad eller tyckte att någonting var jobbigt, det var att han stack ut och sprang 1,5 timme. Och sen var problemen tillbaka i lagom dimension igen och vi kunde komma fram till bra lösningar. Och, ja. Här hade vi vårt 2-mans bubbelbad. Och där blir istället handikappanpassat och så att man kan få in en rullstol, rulla in och duscha i den här istället. Men bara att ha honom hemma så att han kan vara en del av vardagen. Bra för oss, bra för honom. Det saknar jag. Bara att ha honom hemma.